Ja, nu befinner jag mig på den nybyggda hållplatsen som ligger på Frankfurt. Och med mig idag så har jag en av de största entusiasterna gällande spårvagnar i Stockholm. Frank. Och nu ska vi få följa med honom på spårvagnen. Ska han berätta lite om sitt intresse och om spårvagnar, eller hur? Karl Henrik. Häng med! Ja. Ja, de här vagnarna är alltså inhyrda från Norrköping. Och Sergels torg. Ja.